Tjenare, hallå, det är Captain Gamer här. Idag ska jag spela Minecraft, fast tyvärr kameran funkar inte alls nu. Men jag pratar lite med er så länge, för jag har lite saker att berätta. Det är så här, jag vet inte om jag kommer fortsätta lägga upp fler videos, kanske. Men alltså, en sak i alla fall det är att jag och min kompis Alexander kommer inte göra våran custom map som jag hade tänkt att göra egentligen. Men det får bli som det blir då. Nu är jag inne. Alltså, jag spelar på samma survivalvärld som jag gjorde förra gången. Men en sak det är att jag håller på att flytta faktiskt, alltså på Minecraft då, till en village jag hittade. Nu är det en sån här village som bara springer runt och runt och runt och runt här. Det måste jag fixa. Där kan jag ta hand om. Det är fullt i alla kister. Crap. Jag sätter den där. Vi måste ha med oss Danny Bigaxen. Ta med oss den också. Så jag måste hålla på och flytta på min nätterportal och så lite grann. Men yes. Just nu ska jag nog. Har inte jag någon sån än? Jag tänker, vart är min säng? Har jag tappat den någonstans? Eller kanske får göra en ny skönen öl. Det känns som jag borde ha ullar som att så himla mycket grej. Eller kanske det är lika bra att flytta. Jag har redan gjort ett rum där jag ska ha kister och sånt. Så när jag går ner där och börjar sätta dit dem liksom. Jag är inte ens klar än, jag kanske är bra om jag är allt först. Klart allt först. Den där ska jag sänga. Ja, men vi får se det där med kassanäten, men alltså, ni får gärna prenumerera. Man behöver inte ha konto för att kunna prenumerera på saker. Om ni har Samsung-mobil kan ni fortfarande prenumerera och kolla på när jag liksom spelar och så. Jag ska köpa en sån här skärminspelningsgrej. Nu tror jag drar faktiskt. Tja, vad vill du ha? 24 kort för en emerald. Användning för så speciellt mycket emeralder. Flytta på det, jag ska ut. Så. Där. Nu ska jag. Ja, men alltså. Hoppas att ni gillar mig. För liksom, ni får gärna skriva kommentarer om vad jag kan förbättra. För jag hörde en kille jag träffade en gång här för inte så länge sedan. Det är min kompis Alexander. Han tyckte jag var lite långtråkig, så jag ska försöka få ändring på det. Men alltså, om ni tycker jag ska fortsätta skriva i kommentarerna, så får vi se liksom. För att kunna kommentera med som man däremot har konto. Men alltså, jag ska berätta om mig själv lite mer. Jag orienterar, eller mycket sportig, eller orienterar. Och som idag har vi faktiskt varit ute i en mosse. Jag bor 2 mil från Mariestad. Så vi åkte bort där mot Mariestad, och innan började regna, då använde den ju. Okej, men vi åkte bort mot Mariestad till en mosse där vi skulle spela in en video, för det var folk som hade antagit oss i en grej som heter 10 mila challenge. 10 mil är en väldigt stor orienteringstävling så här.
Så vi skulle göra den. Så jag kan lämna en länk i beskrivningen till den videon, för vi har precis laddat upp den på YouTube. Så den finns där. Så jag kan fixa. Jag är med i den videon själv också. Den är så rolig faktiskt. Men bara idag är det 60 dagar kvar till julafton. De dagarna hoppas jag kommer gå fort, för jag längtar så himla mycket till det. Och det är oska. Men ja. Nu ska jag snart börja. Så nu ska jag ta bort den här bara, sen ska jag dra tillbaka. Och nej, jag vill inte gå in i den där. Vad lång tid det tar egentligen ändå för att ta bort obsidian. Även om man har diamond pickaxe. Ja, man kan ju bara ta bort med diamond pickaxe. Men det är, nu är det höstlov i alla fall för mig. Jag vet inte hur det är med er mer upp mot norr där. Och kanske lite mer ner i söder också. Jag bor ju mitt i Västergötland där. Så det är gött. Höstlov. Ska till våran stuga upp i Norge. Kommer kanske spela in lite där. Oh shit, vad mörkt det blir med. Men ja. Jag ska prata om mer. Jag ska spela in snart. Jag spelar i Xbox också. Xbox menar jag. Oh, kol. Kan man hitta saker? Men jag orkar inte ta kol. Kanske ni redan har räknat ut. Så, men så här. Jo. Jag kommer inte på att jag glömde bort vad jag pratade om. Jag glömde bort vad jag pratade om, så seriöst. Johan, får du skärpa igen? Nu ska jag bara tillbaka till villagen. Kommentera gärna om ni tycker jag ska göra. Jo, just nu kommer jag på det. Jag spelar Xbox också. Och där på har jag NHL 12. Inte FIFA. Funkar inte längre. Men jag har Minecraft till Xbox med. Den köpta versionen. Jag har Child Fusion. Ett spel där man åker typ cross och trial och så. Så om ni tycker jag ska börja spela Xbox också, så går det bra. Om ni vill kan jag också spela FIFA knuff. Nu ska vi bara. Man hoppas ändå på. Det finns ju alltid typ en smedja i Village. Där vill man ju typ hitta typ diamonds eller så. Men i den här fanns det typ bara en järnchestplate och redstone och lite bröd. Så det är inte så mycket. Sådär, nu är jag tillbaka här. Var ska vi ha den här, tycker jag? Ja, vad finns det här? Okej, men vi kan ha den. Skulle lika gärna kunna ha den där nyare.
Men alltså, nu är det någon som dampar in i mitt hus också. Så kom igen. Men nu har jag hållit på med den här världen ett tag. Jag hade, i förra videon hade jag bara hållit på en liten, eller typ 3-4 dagar. Nu har jag hållit på en liten stund. Sådär, nu är det bara, ska vi se här, vi kan göra så. Vi ska så. Oj. Vi ska ha där. Där nu ska det ligga obsidian. Jag ska bygga upp min nätportal fast på ett annat ställe nu då. Vad jävlar som jag får. Alla vill bo inne i mitt hus. Så det blir lite fullt här. Jag vill väl att ha ljus. Inte alla som har det. Så, klart. Ska vi bara bygga klart det där uppe. Alltså, måste du stå just här hela tiden? Jag tänker att jag dödar dig. Så. Dead. Vi ska göra lite sån också. Så jag typ 8 kvar. Så det blev ju perfekt det där. Men alltså, du kan gärna ge så här tips på vad jag ska göra i mina videos. Som sagt, ni ser jag kommer knappt på öl när jag ska säga. Det är jobbigt. Där, så just det, den vi skulle ha också, kan ta där. Skit också. Ursäkta. Den ställer vi där. Nu ska vi se, så börjar det bli dag också. Det här är ju perfekt. De där ska vi ta på oss. Kan vi ta. Och den. Så, nu ska jag bygga klart den här, tror jag. Kanske inte tycker det är så roligt att jag sitter och skrattar, men det tycker jag faktiskt jag. Jag ska. Men som sagt, jag gillar att bygga mycket med redstone så här. Så om ni vill ha tips på hur man bygger saker så kan ni gärna skriva kommentarer om vad ni vill lära er. Det kan vara mycket, fast liksom allt kan jag inte. Det finns mycket kvar jag vill lära mig själv liksom. Och där så. Jag kanske ska. Sådär, det här blev ju bra. Ja. Alltså snälla. Jag hatar
bybor, han är i vägen och är jobbiga. Allt däremellan. Har jag mer sand? Nopp, men jag behöver ha stege. För att kunna fixa det där ändå. Mm. Det här kommer inte gå för jämnt, men det spelar ingen roll. Där. Där. Där och där. Så där. Nu ska vi bara se till att det här blir bra. Men det ska nog inte vara några problem. För det finns redan en hel del här nere. Ni förstår säkert inte vad jag riktigt vad jag pratar om. För ni kan inte se tyvärr. Men liksom, jag ska se till att jag fixar så ni snart ska kunna få se mitt mästerverk här. Mästerverk. Kalla det vad jag vill. Då så. Ja, jag får fixa det där uppe. Jag får ju på mig en massa sand så jag kan lägga nya sandblock. Det är för att jag håller på med ett rum som sagt. Som jag kan ska ha mina kister i och nätportal och så. Och ugnar. Så sånt löser sig bra. Får man ju se till att fixa det. Jag vill bara det där kvar. Fixa. Sådär, nu är det bara att sätta ut lite facklor. Lite här där. Men jag är en väldigt nördig kille. Så jag har mycket prylar. Så ni får... Jag kan göra en setup-video om ni tycker det är något värt. Men... Kanske är det inte värt. Jag spelar så här trummor också. Så jag har trummesätt. Det förstår jag mycket på min fritid. Jag spelar ju bandypis. Och... Oh my god. Det räckte precis i hela väggen. Nej, det här var ju... Alltså bättre kan det bara inte bli, typ. Åh! Oh my god, inga kvar här inne. Inga... village. Sådär, nu ska vi bara fixa golvet klart nu då. Det är inte så svårt för det. Det är bara att ta bort det typ av sten. Men alltså... Jag hade tänkt att spela in kanske imorgon, inte helt säker, med en kompis. Men om han kan så ska vi se till att göra det, men alltså annars blir det inte av. Jag får nog ta... Så! Skit. Daj. Alltså jag känner att mina fingrar inte är i styr på riktigt.
åt så blev det bara 16 stycken. Det kanske räcker. Det kommer inte räcka. Det kan... Nej. Fast det är såklart om vi lägger ut ugnen och så kanske... Det funkar. Här borde vi ha min ugn i alla fall. Vi kan göra nya ugnar. Undrar vad här var egentligen. 5, 6, 7. Man behöver 8 stycken. Det blir perfekt. Och så sen ska jag ha en stack. Ugnar med alltså. Känns lite onödigt. Nej, räcker med 4. I alla fall här nere. Så råkar jag göra det. Det här blir jobbigt. Sådär, nu är det bara ner och fixa klart detta. Och vi sätter dem här. Ja, så kanske vi kan göra att blir det här symmetriskt, tror jag. Det blir när jag sätter dem där. Så. Tyvärr så kommer inte det fixa tusan. Sådär. Om vi kan... Det ska det kanske bli något. Gör så här. Då kommer vi behöva mycket järn, men det får det vara värt. Den kan stå kvar där. Här kan vi stå ut där. För om... Om jag lägger i den här som läggs en kista. Nej, som läggs en kista. Nej, en kista. Så jag så och ut här. Iron perfect. Nej, men vet du vad? Jag tror att jag avslutar för idag. Hej då.